Good morning, it's time for breakfast. Nej. Det är som sagt, klockan är... Och klockan är 10:30. Men det här hotellet har faktiskt frukost ända fram till 12, så man har fett mycket tid på sig. Jag har sovit fett bra dock, så vaknade jag någon gång och bara, vad är klockan, vad allt? Och det var så gulligt när jag vaknade, så låg verkligen jag och Olivia, vi verkligen låg såhär med huvudet mot varandra, verkligen, vi låg såhär jättegulligt. Och jag bara, nej, jag vänder mig om nu, det här var lite för gulligt. Och sen somnade vi om. Jag visade förvirrade. Först så stod det frukost 6:30 till 10. Sen så stod det även 4 a.m. till noon. Och då tänkte jag, men då är ju frukosten till 12. För det sa jag även i receptionen. Men tydligen så var stora frukosten till 10. Och nu är det här. Här är allt. Man fan, nej, jag tänker inte. Eller jo, lite juice. Lite juice kan jag ta. Men sen tänkte vi, det är bättre att vänta då en timme. Och då få... en riktig lunch istället för att sitta och äta oss mätt på typ krokanter. Nej, inte nice. Eftersom att förvirrade Freddan är i farten, så glömde jag min tandborste hemma i Sverige. Och det kan ingen vara förvånad över. Så nu måste vi gå till någonstans för att köpa tandborste. Och jag har ingen tröja med mig, för jag var ganska ta. För jag frågade så här i instruktionen, har ni tandborste? Nej, gå till baren. Jag bara, vadå gå till baren? Ska baren ha tandborste? Nej, jag vet inte. Nu håller jag på väg till ett supermarket där vi vill köpa tandborste. Kända. Igår hade jag bara fått huggummi. Jag kan inte göra hela frågan, så kommer mina tänder hata mig mer än vad de redan gör. Nej, men jag har lyckats hitta en tandborste, så att det är fett nice att slippa kan borsta våra tänder, för det är väldigt bra. Jag är varje morgon och kväll. Håll på väg och vi ska äta lite lunch. This outfit look white. White. Olivia var black, black. Nej, men vi ska falla äta lunch någonstans, eftersom som vi råkade som sagt missuppfatta, eller jag råkade missuppfatta buffé. Ja, det är hans fel. Men sånt som shit happens, varför två olika frukostar som gör en förvirrad? Det här är jobbiga när man är i andra länder. Vi går runt, vi vill ha mat, men vissa har bara menyer på tjeckiska. Och då blir jag kan inte säga frågiska, men det har jag inte. Och då blir det mycket så här, jag vet inte vad jag kommer få. Jag vet inte vad jag kommer få. Jag förstår inte, hur svårt kan det bara vara att ha en meny på engelska? Man blir bara, nej, jag vet ju inte ens vad jag kommer få. Och tårta. Ja, men vi hittade en restaurang här och vi hittade en meny där på utanför. Det verkligen så gott ut, eller det lät gott ut. Men sen så kom vi hit och så är menyn, det är utanför menyn på engelska också. Men här är den bara på, alltså, tjeckiska. Ja, här är ju menyn, men jag fattar ju inte. Nej, men vi frågade om det, för de hade ändå där utanför. Annars så vet jag inte vad som händer och sker, vi får ingen mat. Men maten kommit, man har lite french fries, någon pulled pork burgare. Och vi ser lite lyckliga på ett matleende, ser ni hur lyckliga man kan vara. Så nu jävlar ska vi bara hugga in och bara njuta här av måltiden. Vi har precis varit och ätit och det var så här. Det är så svårt att veta, för i Sverige man, så här, man ska inte dricksa. Man ska inte göra, eller kan du, man ska, alltså, det är inte förväntat att göra. Men här är det så här, du är förväntad att dricksa. Blir bara, hur mycket ska man dricksa? För man vill inte dricksa för mycket. Men vill balla fram lite mynt som vi hade typ. Ja. Alltså, vi fattar inte ens vad det är allting. Om man inte dricksa för lite heller, för då kanske man, de tycker man verkar, åh vad spyd, vad dryg, vad, då fick vi bara 2 kronor. Så det är fett oklart, för det är så jobbigt, för som sagt i Sverige man van, man ska inte dricksa. För att det är redan, lönen är redan bra som den är, men nu ska vi på äventyr till Gamla stan. Ja, så får jag. Nej, men jag och Olivia precis åkt spårvagn. Det var det mest förvirrande vi har gjort. Som sagt återigen, vi kan inte tjeckiska. Och man kommer verkligen där bara, ja, nu är vi någonstans och ska till något shoppingcentrum som heter Shopping Station. Det blir nog jättenice och bra. 3, sitt med en björnfitta på huvudet. Jajamensan. Det här kommer jag aldrig förstå. Vem tycker att Bäcknarväskor är snygga? Ingen, någonsin, aldrig. Vi gick på ett jättevilt toaäventyr eftersom att Olivia verkligen behövde gå på toa. Jag ville verkligen bara ta på mina kläder. Jag hittade, alltså till slut så hittade saker jag gillade. Och vissa saker fanns bara endast kvar i min storlek. Och det fanns bara den kvar. Och då kom där, den jag ville köpa. Hon bara, nej, toa. Det var så fantastiskt bra. Även fast jag bara fick slänga ner mina kläder i en liten hög. Så är min lilla hög kvar, och liksom det som är så fantastiskt bra, som även visst om New York i Sverige är, det är att, alltså, det finns ju prislapp som verkligen säger alla möjliga svenska djur och allt möjligt, så jag vet ju precis vad det skulle kosta till Sverige.
Och alltså det här är alltså för billigt för att vara sant. Om jag ska vara ärlig, liksom en skjorta för 95 kronor. När fan får man det i Sverige? Nope, never, never. Den var ju snygg färg och så, men alltså ni ser ärmar, den är för stor. Det kanske inte blev som planerat. Jag fick 2 stycken t-shirtar för allt annat var så utblockat. Alltså det fanns antingen typ så här storlek typ XXL eller storlek typ S. Man bara, alltså jag behöver typ medium. Ibland large, man bara hallå. Men det var i alla fall 2 t-shirtar och det var inte alls det. Det var typ 200 svenska kronor. Och det är ingenting. Och sen har vi hemma shoppat. Och ost. Ja. Och kolla matbutik, en netto. Och en spritbutik. Jag vet aldrig vad man hittar här i Prag. Vänta, kan vi gå in i där? Jag måste se att de har några vanliga Cheetos. Det är bara det jag vill se. Alltså jag måste se dem. Så att de bara har vanliga Cheetos. Alltså det är typ inte livsviktigt alltså. Jag vill bara se om det finns. Ja, det är den där skrämmen morsan. Alltså kolla på detta. Jag har fått ett par chinos som sitter bra. Ger en liten röv, samtidigt kostar 220 svenska kronor. Alltså, det är ingenting, det är knappt inte vad märket heter och heter. Att det försvann, ja, det står någonstans. Ja, det där märket, man bara vet inte riktigt vad det är, men nice! Den här resan är både för min Sephora skull och min, vad heter det, Starbucks skull. Ser ni hur de har stavit mitt namn? Men jag säger det gör ingenting att de har stavit till helt hos Fanders. Jag fick 3 hjärtan i alla fall. Det är det som är det viktigaste. Men nu så ska jag dricka min första ever Starbucks-grej. Som har en frappuccino, yoghurt, cream, någonting. Det är så hemskt och jobbigt att varma toaletter. Den här är ganska ren, men den andra, alltså det var jord överallt. Man bara, varför har ni jord på väggar och tak och allt? Så att det visar spolar inte. Det fanns så lätt på alla fall. Men jag ska bajsa. Och njuta. Okej, okay, det är så här att Villa Olivia här har hittat en förfest hos oss. Det är en gej så att jag får någonting kul. Och hon får 8 män. Så vi alla kommer att överleva, det är jättekul. Och sen ska vi gå ut och göra någonting. Vi vet inte riktigt var vi hamnar, men förhoppningsvis ska vi komma. Nej, vi ska hamna på, vad heter den? Femvåningsklubben. Det är en klubb som har 5 våningar. Ja, och vad kan vara bättre än det? Och varje våning har typ sin egna musikstil och sin egna musikgenre. Och liksom det låter ju fett coolt och kostar typ bara 130 svenska kronor inträde. Exakt som ett vanligt. Det var fett billiga drinkar och allt. En gay. Vem kan klaga på det? Ingen. Det är som han är snygg. Han kan ge mig en kindpuss. Ja. Jag får någon kärlek i detta liv. För ni vet vad man säger. Nej, man festar festman. Och då festar man andra igen. Nej, men vi har... Varför hittar du inte håll i den jävla vodkaflaskan där? Nej, men okej. Okay, då jag gömmer väl den då. Vi är vilse i Prag. Vi vet inte vart vi är. Men på något vis kommer vi komma hem. Förhoppningsvis. Men vi har ju varandra i alla fall. Det är det som är det viktigaste. Grejen är att vi har hamnat typ i orten utav Prag. Alltså vi har hamnat, jag vet inte vart. Vi är fett utanför. Vi är ingenstans mitt i. Och vi vet inte vart vi ska. Men vi tror vi att vi ska komma hem. För vi har kollat på den här. Allting står ju på tjeckiska. Men vi löser det förhoppningsvis. Okej, mot alla odds så har vi hittat tillbaka till där vi bor. Men alltså det är konstigt att vi förstår inte riktigt vad hur. Men när man åkte på hållplatsen, alltså då så här, linjen bytte namn mitt i. Ja, så först sätter det linjen så och sen bytte det till den och den bytte allt möjligt. Vi kan inte undra på så vi inte fattar någonting. Men vi är här, vi ska till Tesco och köpa kroppvirke. Sen köper vi mat. Ska jag säga, fett hungrig. Jag känner ju såhär, jag måste hålla min och mammas tradition i liv. Att vi ska äta på Donken i alla länder vi har varit. Så att nu är vi på Donken här. Och ska köpa mat från hemma på hotellet. Men de har ingen bordservering här så att... De är lite sämre än oss. Alltså det sjukaste ända nyss när vi var inne på McDonalds. Alltså det var såhär, vi ska beställa mat, vi tänkte inte så mycket på det. Och sen så tänkte jag lite såhär, alltså det är verkligen en person som verkligen stirrar. Alltså han verkligen stirrar. Jag bara, men jag orkar inte bry mig om det. Vem tycker, jag kanske tycker jag är snygg, jag tycker Olivia är snygg. Och sen Olivia bara, alltså de stirrar. Och jag bara, jag märker det. Och sen du vet om vi skulle eventuellt festa med och börja förfesta oss. Det var dem. För han skrev till Olivia, vi tror väldigt att det är. Och så såg Olivia honom och det var verkligen dem. Och vilken stirra. Och man bara kom verkligen där och bara Nej, eftersom att vi ska ut på en av Prags största nattklubbar som har 4 våningar. Så måste vi ha förberett oss med vin, vodka, mjölning, grogg. Så att vi ska bara sitta här och förbereda. Olivia är och bajsa, men jag måste viska om det här för hon skäms annars. Ja, så att det är vad vi ska göra. Sen ska vi träffa upp några som vi ska parta med. Och förhoppningsvis inte där.
Man vet ju aldrig, vi är i Prag. Eftersom vi ska ut och kroga, eller bara eller klubben man säger, så har vi upplevt en drink. Han söbat och på att göra dem. Och jag har köpt massor med så här små gullig shotar. Alltså ser ni hur liten och gullig den här shotten är? Men det är inte det som är viktigast, det viktigaste är procenten. Jag har druckit några Aperol Spritz i mina dagar, men den här tar priset. Det är den äckligaste, snuskigaste jag någonsin har druckit. Och den har någon så hemsk eftersmak som jag inte vet vad på vad. Men nej, tolererar inte läget. Ni vet när man är lite fuller och bara that's me right now. Man kommer här och bara livet på en pinne kan inte motstås. Vi ska till någon klubb och parta något. Tjalalalala. Nej. Vi ska ta en Uber, för Olivia beställde en Uber. Uber ska ta oss till någonstans. Vart har jag lagt min jacka? Jackan ligger här. Okej. Tjalalalalalalalala. Nu är vi framme, eller vi är alldeles här framme. Men jag är så kissnödig. Vi har Olivia Babeson. Åh gud, jag måste sätta vaselin på mina läpp. Oh, vilken bil. Man bara, hallå, du smäger den. Nu har jag tappat bort Olivia. Det är så självklart. Jag har inte svärdigt i noll sekund. Man bara, hallå, vad händer? Det är kul. Okej, okay, just nu så ska vi testa någonting. Alltså det heter ju inte riktigt vad. Men alltså vi ska typ andas in vanlig luft. Som är typ såhär. Alltså jag vet inte vad det är. Alltså det är ren luft som typ ska göra grejer. Så jag har den här som ska ju typ en fresh aroma och en fresh mind. Och vi bara, kör! Jag ska bara uppdatera, det är en jättelugn känsla i kroppen. Hur känner du Olivia? Alltså det här känns jättebekvämt. Alltså det är det sjukaste jag har sett på nattklubb i hela mitt liv. Ja, alltså liksom mamma, det är syre, det är inte ens alkohol. Alltså det är bara alltså, vanligt rent syre vi är, alltså, andas in. Alltså, det är inte någonting med alkohol eller någon sån här irritation eller någonting att göra, utan det är bara liksom, alltså, ta en luft som är rengörande liksom, det är en känsla. Och min lukta jättegott, man bara. Jag brukar vara känd för att fräcka mina växor, men nu har jag gått ett steg värre. En knapp fucking flagg i väg. Alltså jag hörde verkligen bara knäck. Och nu har jag ingen knapp längre. Alltså liksom, det bara boom. Men jag hittade den i alla fall, så det går kanske att laga. Men jag verkligen bara boom, bort. Det är spräckningar byxor i alla fall. Det är det som är det viktigaste i alla fall. Värdering! Knappen är på! Och Olivia skriver med boys. Så man kommer här själv och bara hi guys. Okej, vi har testat en sjuka grej. Det är alkohol i en fucking ballong. Så att man ska bara, jag vet inte vad man gör, men så varje gång man andas in, andas in i alkohol. Liksom det är fucking sjukt. Alltså vad fan har du på med Olivia? Jojo! Hej, hej, pappa, mamma! Cristiano Ronaldo, Mario Balotelli, Messi, my name is Messi. Alla Madrid! Alla Madrid! Men det märker vi oss er. Vi är på ett rökställe och folk röker. Och det är så snuskigt. Vad ska jag göra? Men den är jävla rökig, så man får stå ut. Alltså grejen är, alltså, jag förstår inte vad som är det. Alltså, jag har spräckt så många korbyxor i mina dagar. Men jag har aldrig varit med om att jag har fått en knapp som lossnat. Och den här jävla knappen. Men så många gånger, så nyss jag var på grejen, den hamnade under något och kissade. Så jag bara kom och bara, jag ska inte kolla, jag ska inte kolla. Alltså grejen är, vi har typ betalat extra för att komma in till någon typ isbar. Så ska vi ha typ minusgrader. Så det finns massor med jackor här för att vi ska överleva. Så vi märker sig om vi överlever. Jag brukar inte frysa, men vi har kärleken over there. 1000.
Ja, men alltså, vi fick in i polisbar. Det är så kallt. Vi fick en jacka, vi fick vanta, vi fick allt. Men alltså, jag ser full, så jag känner, jag känner kyla, men jag brukar inte känna kyla. Men alltså, det ska vara typ av minus, alltså, det är minus, alltså jävlar. Vad fan hamnar vi, Olivia? Jag kan göra en fråga. Yes. But you, oh my god, I thought I had big hands. I got nails though. If I can have them on, you can have them on. Yeah, but oh my god, it's freaking cold. Men på grund av att vi vill köra, inte fan vad vi köpte, så fick jag en gratis shot. Men jag tror fucking shot, jag vet inte fan inte vad jag beställt. Åh gud, jag spiller fucking på mig själv. Billy! Billy! Det är ju inte alltid jag. Den här fucking soffan, och det var det bästa. Men också gjort, man kan verkligen ligga ner och bara åh, njuta av livet. Ni vet hur man verkligen är tredje, ju. Ja, men det gör vi nu. Ser ni detta? Love it, love it, love it, love it. Hunger, hunger, snart penis i vagina. Och jag sitter över här och bara hi girl. Det finns en person som är så inne i Olivia. Så han gav mig pengar bara för att jag inte ska kunna prata bra om henne. Vad kom det va? Nej. Hon har sitt love där, det är så mörkast där. Och bara, jag sitter han där. Man bara, nej, jag har tredje julen igen. Och så bokar dig, snackar dig, snackar dig. Jag bara, jag blir bara tredje julen. Jag bara, lite kärlek får även jag. Båda slåss om mig, det är helt kanin. Ja, alltså Olivia har två killar, alltså båda de här som bakom. Alltså de slåss om henne. Och typ, de slåss via mig. Och man bara, hallå. Men... ja, för de försöker få Fredrik att gå med på att vi ska gå hem till dem. Ja, den ena bara, gå till mig. Den ena bara, gå till mig, gå till mig. Och jag bara, Så. Det är Skoda. Så puss och kram. A-U heter den, 1 A-U. Men puss och kram, vi hörs imorgon.